Då önskar jag välkommen till det här webbinariet. Idag är det den 4 oktober och vi är i dyslexiveckan. Och webbinariet kommer att ha fokus på Invilabs och samsynsträning och vad det innebär. Och vi från ABA skolor är väldigt glada att ha vår partner och leverantör som utvecklar detta. Och även deras frontman Peter att presentera för oss. Så mitt namn är Magnus Wallenborg och jag lägger nu över ordet till Peter Karlsson på Invilabs. Tack Magnus. Ska vi se här. Jag är då Peter Karlsson. Jag är vd och medgrundare till Invilabs. Jag tänkte dela en presentation här. Så där hoppas jag den syns. Kan jag få tummen upp från Magnus? Yes. Perfekt. Temat är frigör hjärnkraften, förbättra läs- och koncentrationsförmåga samt skolresultat med VR-träning. Och det är precis det vi gör. Jag tänkte börja med ett exempel. Det här är Carl, 16 år, som går på NT-gymnasiet i Helsingborg. Han kämpar med sin dyslexi och har tränat med Invi. Ska vi se, vi får ljud. Hej, jag heter Carl Axelsson och jag har använt Invi för att träna min samsyn. Detta ökar min läshastighet med ungefär 80% och det stiger fortfarande. Detta har bland annat hjälpt mig att studera mycket mer effektivt, vilket känns väldigt bra. Carl är en av 5 elever som har tränat med oss under senaste året, andra kullen där, och fått fantastiskt fina resultat som vi är väldigt glada för. Hej! Han har utöver dyslexi något som kallas samsynsproblem. Det är ögonkoordinationsproblem som drabbar minst 10% av befolkningen. Och konsekvensen av de här små problemen är läs- och koncentrationsproblem, dubbelseende, trötthet, huvudvärk vid läsning och närarbete. Och konsekvenser kan vara frustration, dåligt självförtroende och att man blir begränsad i vad man kan göra, vad man kan välja sina studier. Det är en global utmaning. Det finns i hela världen, drabbar ungefär 800 miljoner människor. Så ett jättestort problem. Och för personer som redan har det jobbigt med läsning, som personer med dyslexi, ADHD, det kan vara dubbelbild och trauma efter en hjärnskakning, stroke eller postcovid, så blir det än värre. Och det finns tecken på att de här problemen ökar som en konsekvens av vår livsstil. Det som egentligen händer är att hjärnan och ögonen är inte fullt i synk. Lite förenklat, om ögonen hamnar bakom eller framför den text man läser så kommer hjärnan att försöka kompensera för detta och få fram en tydlig bild i alla fall. Och då kommer hjärnan att jobba och jobba och jobba och bränna massor med energi. Och jag sa att 10% har stora problem där det kallas samsynsproblem, men närmare sanningen är att alla har i princip någon liten avvikelse. Det är väldigt få personer som har en perfekt samsyn. Så att vi har sett att alla egentligen blir bättre av att träna. När man tränar, det som händer är att ögonen och hjärnan kommer i balans och man får ögonen att titta i texten. Och konsekvensen av att man gör det blir att man sparar massa energi. Man har gjort mätningar på Gävle högskola där man har sett att man får en förbättrad syresättning och bättre blodcirkulation i hjärnan. Och det vi ser konkret i vår träning är en förbättrad läshastighet. Lösningen som vi har implementerat i vår app är väldigt enkel. Man börjar med att göra tester före träning. Man mäter sin samsyn med en enkel enkät, 15 frågor. Och man mäter sin läshastighet med ett digitalt lästest som man numera gör direkt i mobilen. Kan se ut som det gör på den här skärmen. Och vi kommer under nästa år att även introducera ett test som mäter uppmärksamhet eller koncentrationsförmåga. Och vi har sett att koncentrationsförmåga och läshastighet hänger väldigt intimt samman. Sen tränar man. Man tränar i 6 veckor och träningen är inte som att gå på CrossFit som jag älskar, utan du kan sitta ner eller ligga ner med dina VR-glasögon på och titta på antingen YouTube som är väldigt populärt, SVT Play eller UR Play. Du kan välja att titta på innehåll som har med skolan att göra. Det kan vara någonting, nyheter, dokumentärer eller roliga serier och filmer.
Och efter 6 veckor repeterar man testerna, tittar på sina resultat. Sen tränar man ytterligare 6 veckor och får nya resultat. Och då gör vi en utvärdering om man behöver träna längre. Så här ser det ut i mobilen. Den vänstra bilden indikerar hur det ser ut, en mobil. Så nu startar jag rörelsen och då ser ni att de här två små bildskärmarna till vänster, de pendlar sakta utåt och inåt. Och det kommer hjärnan att följa. Man har på sig ett par VR-glasögon samtidigt. Till höger så ser ni hur bilden ser ut. Det hjärnan uppfattar. Hjärnan kommer att sätta ihop de här två bilderna som pendlar till en bild. Och det är själva träningen. Så att man tittar på film, strömmat innehåll, YouTube, vad man vill. Och hjärnan sätter ihop det till en bild och det blir en träning. Och man ska träna minst 15 minuter per dag, minst 4 gånger i veckan. I minst 12 veckor för bestående resultat har forskningen visat. Och inför varje enskilt träningspass så gör vi ett litet test. Och med det kan vi sen avgöra hur långt man har kommit i sina förbättringar och öka svårighetsgraden stegvis. Så att den är hela tiden individualiserad. Alternativen till vår träning är framförallt en väldigt gammeldags metod som är väldigt vanlig fortfarande i världen. Det är att man tittar på en penna på nära håll. Man tar och fokuserar med båda ögonen på den. Man för pennan ut på rak arm, för den tillbaka och låter ögonen fokusera. Gör man på det sättet 20 minuter dagligen i 6 månader så kan man också få resultat. Utmaningen är att det är väldigt få som orkar titta på den här pennspetsen 20 minuter dagligen i 6 månader. Det är betydligt roligare att titta på film. Jag har träffat mängder med människor som har varit utsatta för den här pennträningen, men jag har inte träffat en enda hittills som har genomfört hela. Det finns även några datoriserade program som inte är särskilt roliga. Så att vi har någonting helt unikt som är patenterat. Vi är 3 medgrundare. Vi har Rune Brautaset som är professor i optometri. Tänker optik och neurologi på Karolinska institutet. Har forskat på ögonkoordination och samsynsproblem i 25 år. Vi har Mikael Malmqvist som har uppfunnit träningen för att hjälpa en kompis som hade de här problemen för 15 år sedan. Man utredde henne för både dyslexi och ADHD innan man kom fram till att det var ögonkoordinationsproblem. Och pennan var inte mycket att hoppas på, så att han uppfann helt enkelt den lösning vi har nu. Jag har en bakgrund från affärer, verksamhetsutveckling, storföretag och har fastnat för detta. För det är så häftigt att se vilken skillnad vi kan göra för så många människor. Bolaget har förutom Rune haft en mängd andra forskare inblandade. Vi har Margit Tjernberg som gjorde en studie kring effekten av denna typ av träning på personer med dyslexi och kom fram till att det finns en stor nytta. Vi har Hans Richter som har gjort de här mätningarna på hjärnbelastning som jag refererat till tidigare. Sigbert Verkantin, professor emeritus i neurokognition som har jobbat med koncentrationsförmåga, uppmärksamhet, utmattning. Och Christer Jakobsson som har tagit fram det läshastighetstest som vi har jobbat med fram till nu. Forskningen på området. Man har använt den här typen av pennträning flitigt i USA sedan 50-talet. Det finns mängder med forskning som visar att metoden är effektiv men den har då låg efterlevnad. Det finns idag ingen riktigt attraktiv techlösning. Karolinska gjorde i fjol en studie där man såg att redan efter 2 veckor, 2 timmars träning hade samtliga deltagare signifikanta förbättringar på ögonkoordination uppmätt med instrument. Runes avhandling visar att om man tränar tillräckligt intensivt och länge så får man bestående effekter för livet. Och det innebär att man ska träna minst 15 minuter per tillfälle med max en dags vila mellan träningar, vilket blir 4 gånger i veckan. Och sen ska man träna dubbla tiden det tar att bli symptomfri. Och det är minst 12 veckor men det kan även vara längre. Vi har även genomfört studier där vi har sett förbättringar på både läshastighet och koncentrationsförmåga. Vi har tränat personer som har det man då kallar samsynsproblem. Vi har tränat personer med dyslexi, särskild språkstörning, DLD och läs- och skrivsvårigheter. Och tränat personer med både koncentrationsproblem och ADHD. Samtliga de här grupperna som har problem har blivit bättre.
Vi har även då tränat personer som kanske inte är så relevant i skolan, men personer som har stroke, hjärnskakningar och post-covid. Men vi har även tränat personer som inte har några problem alls, som vill läsa snabbare. Till exempel nyfikna specialpedagoger som ville kolla hur träningen fungerar. Inga problem alls och efter 12 veckor 15-20% snabbare läsning. Jag nämnde Carl här i introduktionen som förbättrar sin läshastighet med ungefär 80%. Vi har Annikas två söner Måns och Pontus. Den yngre då, Måns, kämpade i skolan, hade det riktigt jobbigt. Ofta så klarade han inledningen på proven motsvarande de första 10 minuterna ganska bra. Sen var han slut. Efter 2-3 veckors träning så hörde skolan av sig och undrade, vad är det som händer? De visste inte om att han höll på att träna med oss. Och sen har han haft en fantastisk utveckling. Storebror Pontus hade en misstänkt dyslexi som inte var dyslexi. Det visade sig att han hade samsynsproblem. Innan träningen hade han en 25% frånvaro på grund av svår huvudvärk. Den försvann i samband med träningen och nu funkar skolan mycket, mycket bättre. Och Annika hade en kommentar, tänk om mina söner hade fått den här hjälpen redan i lågstadiet. Jenny är speciallärare i Jakobstad i Finland och nu har den eleven som refereras här, Jenny, redan blivit färdigtränad, men hon hade fantastiskt fina resultat redan efter 6 veckor och det var Jennys första elev med oss och hon mätte även läshastigheten med egna instrument som visade precis samma typ av förbättringar som vi ser. Några andra exempel, Louis, 9 år med särskild språkstörning, en förbättrad samsyn med 35% och läshastighet med 45%. Louis mamma är lågstadielärare och tycker att det här borde finnas för alla skolor. Annette hade 2 10-åriga elever som tillhörde de 4% som läser långsammast, Stanine grupp 1. Efter 12 veckors träning så låg båda på medel och hade en helt annan närvaro i klassrummet. De deltog i undervisningen, hjälpte klasskamrater och läste snabbare. Och Linda, optiker i Ronneby, hennes son Ture har ökat läshastigheten över 100%. Och de ser en sån skillnad i skolarbetet. Vi tränade i våras en naturklass i Malmö. Det som var intressant här var att 90% av klassen lider av samsynsproblem mot förväntade 10%. Hur ser det ut i era skolor? Hur många procent är det som har de här problemen som är okända? Efter det har klassen tränat och uppnått en 25% ökning av läshastighet men även en 33% förbättring av uppmärksamhet. Här är några exempel på kunder som inte är barn och som inte har lässvårigheter. Bara för att visa att den här träningen fungerar brett. Vi har Mikael som jobbar med varumärken och han sitter 7 timmar om dagen och läser och han har ökat sin läshastighet med 21%. Det motsvarar att frigöra kanske 4 arbetsveckor om året. Rickard, affärsområdeschef, har förbättrat sin läshastighet ännu mer, 40%. Vilma kanske är mest slående, nybakad jurist. Efter 12 veckor ökar läshastigheten med 31%. Det motsvarar 6 arbetsveckor. Conny, koncernchef, Jenny, styrelseordförande, fler exempel. Sen har vi Erik som är psykolog med ADHD. För honom är den stora skillnaden att han kommer hem från jobbet och har mycket, mycket mer energi kvar. De som följer oss på sociala medier kan få sett antingen specialpedagogisk skolan eller magister Nordström. Specialpedagogisk skolan, hennes dotter Viola har tränat med oss och har förbättrat läshastigheten med 120% och gått från att väldigt, väldigt motvilligt läsa till att ha läst hela sommaren. Och magister Nordström som själv har ADHD och sonen Ebbe dyslexi, båda har tränat och fått jättestora förbättringar på läshastighet. Jätteroligt att följa deras resor. Resultaten i kortet, alla som har tränat i minst 12 veckor har förbättrat läshastigheten, varenda en. Den här optikerstudien refererar till 100% av deltagarna hade förbättrat samsynen upp med ett rent optiskt efter 2 timmars träning. Och samtliga deltagarna bedömde chansen till god att man skulle följa programmet. Och då ska man komma ihåg att när de gjorde studien då kunde man bara träna med stillbilder. Idag kan man träna med YouTube och SVT. Det är mycket roligare.
I genomsnitt har deltagarna som har tränat förbättrat läshastigheten 70%, men vi har sett upp till 800%, vilket är helt otroligt. I staninepoäng så kan man säga att förbättringarna ligger oftast mellan 2 och 4 steg. Och 2 till 4 steg på 12 veckor är fantastiskt fina förbättringar. Det här är en rolig tidningsartikel från i början av året i Sydsvenskan där de intervjuade Rasmus som har dyslexi. Han har förbättrat sin läshastighet på 12 veckor med 50%. Han är civilingenjör och har trots dyslexin tagit sig igenom sin utbildning. Men det som glädde honom mest med träningen var att han nu kan läsa högt för sina barn. Han har aldrig kunnat läsa högt utan att stamma innan. De nyttor som användare lyfter fram framförallt är snabbare läsning, ökad koncentration, mer energi på jobbet eller efter skolan. Man orkar mer och i en skolsammanhang att det blir lugnare i klassen. Eleverna fungerar bättre. En fråga till er alla är som hur många elever på era skolor har samsynsproblem? Och här finns en möjlighet att tillsammans med oss testa eleverna utan kostnad. Det är en digital enkät med 15 frågor. Det tar 2-3 minuter av varje elevs tid och ni kan köra alla eleverna samtidigt. De kan svara på sin enhet. Och vi gör den här så att vi kan analysera på individnivå, klassnivå och skolnivå och delar anonymiserad data till Karolinska institutet som är väldigt nyfikna för att se hur det ser ut i Sverige idag. När man vill träna så är det viktigt att hitta en struktur. Det vi har sett är att struktur är A och O för att man ska skapa förutsättningar att träningen blir av. Det enda viktiga kring träningen är att träningen blir av och då ska man komma ihåg att träningen i sig är inte jobbig utan det är mer att hitta formerna för att den ska äga rum. Beroende på ålder måste man förankra och förklara nyttan så att man är motiverad. Men sen är det också mycket om att hitta en struktur där man då bestämmer för vad ska man titta på. Ska alla titta på samma sak? Blir det någonting man diskuterar i klassen? Eller låter man alla titta på sitt favoritinnehåll från YouTube? Vissa skolor har valt att till exempel att titta på nyheter och diskutera dem i klassen eller dokumentärer. När man ser att träningen fungerar bra i klassrummet, då kan man ju beroende på vilka förhållanden som finns välja att låta eleverna delvis träna hemma. Och det kan vara smidigt när det finns friluftsdagar, det finns helgdagar, det finns helger, det finns lov. Och det är som sagt viktigt att fortsätta träna regelbundet även vid den typen av händelser. Ett typisk träningsprocess är att man startar upp med ett uppstartsmöte för pedagoger och sen hjälper vi till att sätta upp lärarkonto. Det finns konton där en lärare kan se sina elevers träning och även ett digitalt informationsmöte med vårdnadshavare så att de vet vad som händer. Och därefter startar vi upp eleverna, kör testerna, ställer in väglasögonen, kör en första träning och sen tränar man och kör repeterade tester var sjätte vecka. Så det är en ganska enkel process. Vi tar gärna en dialog med respektive skola för att hitta en modell som passar er. Vi har erfarenhet från andras skolor, lärdomar. Ett typiskt skolpaket är ett paket med 10 träningar och det kostar listpris 30 000. Och då ingår 10 par väglasögon, 10 stycken licenser av 6 månader. Och då har vi de här uppstartsmötena via webbgränssnittet där skolan kan hålla koll på sina elever. Vi finns med vår customer support både på chatt, telefon och mail. Och vi gör analyser och rapporter var sjätte vecka för att se hur skolresultaten utvecklas. Och jag tänkte väl egentligen hålla där och så kan vi ta frågor efter det. Tack så mycket. Då kan ni bara visa själva appen också. Det kan ju vara roligt att se. Så att appen finns för både iOS och för Android. Och den ska jag göra så här. Jag slutar dela. Här nere har vi Invi-appen. Jag öppnar upp den. Jag väljer starta träning. Och här har man då bilder, video eller onlineinnehåll. Då väljer jag online. Och där har jag, kan välja i nuläget på SVT, UR och YouTube.
Håll ögonen öppna, det kan komma nytt innehåll längre fram. Nu trycker jag på YouTube och trycker fortsätt. Och då hamnar vi i en meny som ni känner igen. Och den där tycker jag ser rolig ut. Så jag startar den. Ska bara ta bort ljudet. Så det är ungefär som bilden med sköldpaddorna och djuren innan. Att tittar man noga så ser man ut i kanterna att bilden pendlar lite utåt och inåt. Och man stoppar mobiltelefonen i VR-glasögonen. Så här. Och det fungerar även med glasögon under. Och så sitter man och tränar. Väldigt enkelt med fantastiska resultat. Så. Det var själva presentationen. Då kan vi ta frågorna. Tack så mycket. Tack så jättemycket Peter. Fantastiskt bra presentation. Och väldigt, väldigt spännande att höra om vilken framgång det kan vara om man har genomgått det här programmet. Och framförallt att man testar under vägens gång. Tycker jag är väldigt spännande. Sen är det ju så också. Som kund hos ABBA School kan man köpa det via ABBA School. Så det går även att titta där. Och efter själva Invilabs prenumerationen. Hur, om vi säger så här, en kort fråga. Om en skola vill köpa in där och använda den till exempel i överskolan. Hur skulle det se ut, upplägget? Upplägg, här finns ju lite olika upplägg. Men det vanligaste är att skolan väljer att sätta in detta som en åtgärd för elever med läs- och skrivsvårigheter. Och det blir oftast specialpedagogen som håller ihop den här gruppen. I en del fall så väljer man då att samla gruppen vid en viss tidpunkt på de här dagarna man väljer att träna. Kanske måndag, tisdag, torsdag, fredag. Och så ibland väljer de att då ha något innehåll. Det kan vara från UR eller SVT eller YouTube. Men någonting som har en relevans för det man läser i skolan. Eller så får man titta valfritt. Men det är egentligen att man samlar eleverna. Man startar upp eleverna tillsammans och sen får de träna tillsammans. När man har kommit till 6 veckor och man ser att rutinerna sitter så är det inte ovanligt att man låter dem träna delvis eller helt hemma. Okej. Så det är oftast specialläraren som är den som samordnar och använder det här då? Ja, stämmer. Så att man då kanske plockar upp elever från flera olika klasser och genomför det här samtidigt då? Ja. Perfekt. När man gör den här samsynstesten då för alla elever, hur går det till? Vi skickar ut en länk till skolan och då kan skolan distribuera den länken till alla elever samtidigt så att de kan sitta med sina telefoner, paddor eller datorer vad den klassen nu har. Och så skriver de in sitt namn och klass och svarar på 15 frågor. Därefter så får de sitt resultat och skolan får en sammanställning av elevernas resultat med en flaggning på de elever som behöver träning. Enkelt och smidigt med andra ord. Mycket enkelt, mycket smidigt. Jag skulle säga att 2-3 minuter. Mm. Ja, och förhoppningsvis har man då kanske hjälpt någon som inte ens visste om att man hade de här problemen framåt. Absolut. Det kan ju vara bland de elever som redan är uppmärksammade med läs- och skrivsvårigheter men där man inte riktigt vet hur man ska kunna hjälpa dem. Men det kan ju även vara elever, kanske ofta tjejer som kämpar hårt. Ja. Som helt enkelt kämpar onödan. Och där en tidig upptäckt kommer göra det mycket, mycket lättare för dem på sikt. Det finns även killar som kämpar, men kanske extra vanligt bland tjejer. Måste vara väldigt förlösande för att kunna få lite ord på det som kanske själv inte ens har insett och förstått. Absolut. Det är ju vad man säger, det är fler som har samsynsproblem än vem som har dyslexi eller ADHD. Men det är ett helt okänt problem för de flesta. Jag tror inte vi har fått in några frågor från gruppen som lyssnar. Så jag tar och tackar från oss på ABBA School för detta. Och önskar er lycka till framöver. Tack så mycket Magnus. Tack.